Det gör ju mig fullkomligt tokig om jag upptäcker att jag inte är äkta. För jag står inte ut med den, med den Stellan Skarsgård, va? Som det ska vara lite snyggt, lite formulerat, lite, man kan göra sina aforismer och slänga ut dem generöst, va? Jag står inte ut med det. Jag vet inte, det får inte vara så, va? Jag vill inte leverera någon lögn om, eller någon myt eller vad fan som helst. Om jag överhuvudtaget ska visa mig så får, då får de för fan se mig som jag är. Näck. Hit till den stora lägenheten på Söder är dörren alltid öppen. Här bor Sam och här bor Gustav och så Alexander som är äldst i brödraskaran och så hunden Lukas. Här bor Stellan och här bor My. Jag har ju vuxit upp med mycket människor omkring mig hela tiden och tycker om att ha mycket människor omkring mig hela tiden och tycker om människor överhuvudtaget. Jag är en mycket social varelse. Det är möjligt att det kan utvecklas till att man börjar använda sitt sociala liv för att, eller att man till slut blir helt enkelt blir rädd för att möta sig själv på något sätt. I ensamhet, i tystnad. Jag är ju rastlös jävel. Det är jag. Jag rör ju mig hela tiden. Man har ett ben som hoppar eller sånt där. Det är alltid någonting som är igång i alla fall. Men jag sover gott. Livet ska vara lite fest, va? Det tycker jag är... Jag tycker det ska vara kul, livet. Det är så jävla kort så det bör det vara. Jag är aldrig ensam. Det har aldrig varit i hela mitt liv. Det är som jag sa... att det var ett väldigt socialt liv, ja. I mitt barndomshem också, så att jag kan inte vara ensam, jag vet inte hur man gör. Och jag har aldrig varit det, och jag har aldrig sökt mig till ensamheten heller. Och det liv jag lever går ut på att jag vet inte om det är ett val, men jag är aldrig ensam. Inte ens på toaletten, för att när jag sitter och bajsar så kommer först det ena barnet, sen det andra barnet. Och så till slut står frun och säger någonting i dörröppningen också, så hunden förstås.